Først og fremmest velkommen til FC København, og tillykke med din kontrakt med klubben. Hvad er baggrunden for, at du har valgt at skifte til FC København? Ja, det er flere aspekter egentlig. Først og fremmest for at det er en bra klubb. Inte bara med resultaten som talar för sig själv är klart i Danmark och Europa, men jag också är klart genom åren pratat med flera av de svenskarna som har passerat här och gjort det gott och trivs väldigt bra med både klubben och livet i Danmark och Köpenhamn. Så haft långt möte med Karsten och flera samtal, och vi har pratat om hur läget ser ut nu i klubben och framtiden och eventuellt jag kan bidra med, och det kändes väldigt positivt från klubben, och så nu ser vi framåt. Nu ser du själv med vad du kan bidra med, men vad är det du hoppas att kunna bidra med här? Jag hoppas att jag framförallt nu så fort som möjligt kan komma i fysiskt bra form och bidra på planen. Det är därför jag har skrivit på egentligen. Kände jag inte att jag var i bra form, i bra fysisk form och kände att jag hade mer att ge på fotbollsplanen, då hade jag inte skrivit på, utan det är fokus, och det tror jag det är där jag framförallt har haft min styrka i min karriär. Sen är det klart att jag har samlat på mig erfarenheter också från mina år i landslag och klubblag. Så förhoppningsvis kanske man kan bidra med någonting utanför banan också. Men jag tror framförallt det kommer genom att man presterar på planen. Så det är fokus nu att komma i fysisk form och ge 100% på fotbollsplan. Så brukar det mesta lösa sig. Som du selv er inde på, så har du spillet mange år i mange store europæiske klubber, Aston Villa, Juventus osv., 117 landskampe for Sverige, været anført, spillet slutrunde osv. Hvor finder du stadig motivation og drivet? Ja, det er jo at spille fodbold, spille kamper og även til viss del træne. Det är lettere nu, skal jeg sige, næsten en for 10-15 år siden. Då har man ofta fler saker att tänka på. Man har en framtida karriär att tänka på. Ja, man kanske vill ta steg och ska utvecklas och ska komma till andra klubbar. Det är många andra aspekter som spelar in. Nu när jag börjar komma till åren så är det glädjen för fotbollen som driver mig och verkligen. Nu inser jag ju att jag är på slutet av min karriär, så jag känner verkligen hur lyckligt lottad jag är och har varit och haft den karriären och fått spela i landslaget så många år och i så stora klubbar som du nämnde, och få möjligheten att spela för FC Köpenhamn här nu. Det ska bli spännande. Du är inte helt ung mer, det är inte någon hemlighet. Du är omkring 35 år och så vidare. Hvordan har kroppen det? Jo, jag har det fint. Jag har faktiskt haft det bra. Det är därför jag känner att jag har mycket kvar att ge. Om jag ser till hur jag har känt mig de senaste åren. Sen är det aldrig någon garanti för hur framtiden ska se ut. Men jag har känt mig väldigt bra fysisk form. Kanske bättre fysisk form egentligen än för 6, 7, 8 år sedan. Jag tror generellt i fotbollen idag så tränar man mer seriöst med fysiken, med andra bitar, inte bara på fotbollsplan, utan det är fler viktiga bitar som spelar in nu i vad man äter, kost och i hur man tränar, styrketräning och hur man tar hand om kroppen, och det har hjälpt mig, tror jag, att förlänga karriären några år, så hoppas att det håller i sig. Och kort till sist, vad gläder du dig mest till att komma igång med här på ditt nya håll? Och komma igång med träningen och bli i helt fysisk form. Jag har ju haft semester här, lite längre semester än de har haft, och de har varit igång här nu ett tag, så jag ligger lite efter där, så jag behöver komma i ordentligt bra fysisk form nu. Det är fokus på det, och sen klart börja spela fotboll. Det ser jag fram emot.
Velkommen til. Tak så meget. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.